Altitude. Ser ut som att vi har en mottagningskommitté där framme. Tjena. Jag ser dem. Så man hinner bomba innan. Är målet inne på flygbasen? Ja. Vill du att jag går mot startbanan istället? Kan du skjuta ner dem där två så får du gärna göra det istället. QTS slår över till luftförsvarsläge. Surprise motherfuckers! Tally 29. Så ska jag bara hitta där. Shura har fällt all extern last och går jakt. Var försiktig, jag tror du har en på dig. QTS, du har en på dig. Jag ska se om jag inte kan hjälpa dig att bli av med honom. Uppgiften löst i alla fall. Fox du! Splash one! Ser honom. Tvåan är bakom mig, men jag kan ta honom. Ja, jag ser honom. Han flög sönder sig själv. Eller? Nej, han är där. Han är bakom dig. Han är bakom yes, dig. Jag ser honom. Score 307. Vi har en till. Vi har fler i luften. Fler lekkamrater i luften. Det är uppfattat. Jag är fortfarande på 29 där. Pally Fishbed. Pally Fishbed. Fox 2. Varför dumpade jag inte tankarna för? Det tog mig ett litet tag att göra det också. Där! Ja, fick de dig? Nej. Jag fick 21. Bra. Jag går efter Twin Tails. Han stiger. Ja. Jag var tvungen att disengage lite, för jag hade ingen fart. Nej, jag börjar också tappa fart här, men... Jag vet inte riktigt vem som tyckte det var en bra idé att fälla ut mina hjul, men det hände i alla fall. Ska se, vem är han du? Är bakom dig, han är bakom dig. Så, jag saktar ner och... Jag kan inte skjuta AMRAMs på det här avståndet, så... Så fick jag bingo-varning dessutom. Samma här. Vänta. Vi kör så här då. Pitbull! Jag fick honom. Bra. Jag var på väg med en Fox 2 där, men... det här är inte en Hornet. Vem till Fishbed bakom oss. Men frågan är hur länge vi faktiskt kan stanna här. Ja, vi kanske ska dra oss norrut. Låter bra.
Fientlig fishbed kommer in på interceptkurs. Jag går för att möta honom. Kollision, kollision, mid-air kollision.